tänkte vi fäller ett träd och så går vi igenom lite grann funktionerna på hur jag tycker vi ska presentera och använda treobjekten och förklara den för de som av någon olika anledning inte tycker det fungerar. Men höger handen måste du ha kvar, vänster handen försvinner, men höger handen är ju kvar här nere. Och vilket gud förbjuder har vi också sett de här varianterna att man kvittar här uppe med en hand. Det skulle vi aldrig göra naturligtvis, men även om vi skulle göra det och få ett kast så skulle det faktiskt fungera. Det är ingenting man ska tala om att någon ska göra, men vi vet ju att det händer ändå. Men även i det här läget så fungerar ju faktiskt treobjekten. Om jag skulle gå in och få ett kast och stoppa den utan att det behöver ge något kast i hajen. Vi kanske ser alltså en mer funktion då i de här jobben med mycket förflyttningar, kristningar. Och det som jag säger också, vi vet ju inte idag. Vi har ju lagkrav då att det ska finnas en kedjebroms på främre handtaget som fungerar då. Både att aktivera med handen och de här tröghetsfunktionen då. Den ska ju finnas där. Och än så länge finns det ju inget lagkrav på att det ska finnas en broms med tredje bakre handtaget. Men det vet ju inte, det kan ju dyka upp när som helst. Man håller man sågen på rätt sätt och går bakom och försöker komma åt tills den bakom så här. Då kommer treobjekten och säger från att där ska inte vara såga. Det ska inte vara något problem att hitta. Ni ser dem. Om ni går i kanterna så ser ni dem upp till höger sen.